Jag är nästan lite berusad, konstigt. Är det? Oj. Ja. Det är kanske bara för att komma upp så hög höjd. Det är tunn luft här uppe. I just den här lokalen, som just nu är Göteborgs saluhall. Vet du vad som fanns här för 100 år sedan? Mekanisk verkstad står uppe på den skylten där. Den här lokalen har sadlat om då, från mekanisk verkstad till då smakverkstad kanske. Ja, och idag kanske en mackverkstad. Det skulle kunna vara. Ja, den segwayen var inte illa ska jag säga. Det var jättebra. De tittarna är läskunniga där hemma som tittar på den här videon. Har ju liksom sett i titeln att vi ska bygga den ultimata mackan med hjälp av jättemånga restauranger. Saluhallen här är ju känd för att vara duktig på liksom delikatesser. Här har vi nötexpert kanske, där är en ostexpert. Hugo vet han höjdare på. Ja, eller Hilda som är bäst, jag vet inte riktigt. Sen har vi kapris där nu. Ja, och de säljer kapris kanske. Det vet jag inte. Aning. Det här är produkter som man kanske vill ha på en lyxig och ultimat macka. Så att konceptet idag är att vi ska gå till brödhandlaren. Vilket bröd skulle du rekommendera oss att ha till en jättegod macka? Och då säger de, ja, ta det här. Och så går vi liksom med våra fötter till liksom smörmästaren. Vilket smör är ditt bästa smör? Bred det på. Sen går vi till liksom, är det skärken, osten kanske, jag vet inte. Så ja. Bygger vi vidare den här mackan med hjälp av alla handlare här inne. Det de handlarna kommer få reda på är då vi har vad vi har lagt på, så får de liksom koppla ner. Nej, men jag har en riktigt fin delikatess här från Ungern kanske. Ja, det kommer gå perfekt ihop med den här liksom syltade kardellen. Vad det nu är för någonting. Det vet jag inte. Det är inte vi som bygger mackan idag. Vi bara är bärare av information och bröd. Blir den dyr? Eller blir den äcklig? Kan vi båda? Vi jobbar ju med väldigt exklusiva smaker här. Mm-hmm. Det får inte kontamineras på något sätt av den. Så lämpligt nog, Anton, så har vi då ett samarbete med Air Up idag. Det här är liksom Air Ups senaste innovation, va? Är det det nya sättet att dricka vatten på? Så principen funkar ju så här då. Anton har ju den så här fina flaskan. Mm. Den nya är det moonfärgen kanske. Man öppnar upp den här så fyller man på den med det vattnet som man har tillgängligt. Är man i Sverige skulle jag väl föredra lite svensk källvatten kanske. Och sen ser ni här, sitter en podd på. Vilda bär jag valt. Är det detta då för liksom smaksätt av vattnet skulle man kunna säga? Eller? Nej. Det är för att doftsätta det. För det är det som är det otroliga med denna då. Oj. Är att när jag aktiverar podden genom att dra upp den så här. Då kommer helt enkelt syret och vattnet att ta upp doft som sitter i denna. Går upp i min hjärna. Ja. Lura mig. Blir grundlurad vet du. Får för mig att jag dricker ju smaksatt vatten. Alltså vilda bär. Men det gör jag inte. Jag doftar det bara. Så när Anton dricker här så åker ju vattnet in från flaskan i munnen. Den här doften åker, snurrar ju runt liksom för ett jävla oväsen i din hjärna. Och tror då att du dricker... Vilda bär. Och det finns ju ett gäng många olika smaker. Man kanske som Adrian sa, förlänga sommaren med lite pineapple. Sen har vi guava. Det är också Karibien va? Ja, det kan det vara. Mycket Karibien idag. Ja. Fan, de här vinbärsbrukarna ruttnar ju jävla fort. Men inte denna? Nej. Den här smaken består länge. Virgin mojito. Lite festfeeling kanske man kan få på fredagkväll. Virgin då är för att det är ingen alkohol än. De har också den här trevliga nya flaskan. Och som ser, det är rostfritt stål. Termosfunktion. Det gör att jag hällde ju vatten här för länge sedan. Fortfarande kallt. Och Anton, du brukar ju prata om att detta är ett roligare sätt att dricka vatten. Vilket gör att man dricker mer vatten. Ja. Är man tittare där hemma och vill fylla på med doftpoddar. Eller vill då kanske ha, vill ha en ny sån här fin flaska. Mm. Eller vill testa på Air Up. Mm. Så har vi en kod som heter matkod. Följ länken här i beskrivningen va. Jag tar med mig flaskan, du tar med dig smakerna. Går vi nu och hämtar kanske en bricka till att ha den bärande mackan på. Någon måste gå så här. Just det. Och då ska inte den svarta porslinskatten med på brickan eller? Jag kanske säger, fan vi har inga bröd kvar men vi har en katt. Ja, funkar det? Och då säger jag, tyvärr då. Ja, Anton, han står och pratar telefon just nu. Så jag ska försöka stå och underhålla tittarna medans... Här har vi en bild på en trevlig herre från 1991 då. Han står och säljer curry, både mild och stark samtidigt. Svart kummin, kummin, spiskummin. Tre olika kummin. Nu ska vi då börja med, vi ska hämta, måste vi ha någonting att bära på ju? Vi har gått till Pesso här, de gör pizzor på stora plåtar, vi tänkte att vi kanske kan låna en plåt. Skulle vi kunna få låna din bricka? Tack så mycket. Till med. Första steget, en pappersbeklädd plåt då. Okay. Du behöver bröd. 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 Här. Tänk om de slått igen brödhyllan för då har vi inget klipp, då får det bli brödfritt. Var är bröd? Här. Här har vi bröd. Hej! Hej! Vi ska göra den, liksom, den ultimata mackan och be alla handlare att lägga sin egen lilla del på det. Vi behöver börja någonstans och det är bröd. Om ni har ett bröd som ni tänker är det ultimata. Tänk på att du ska få mycket grejer på. Ganska rejäl kanske. Champagnebrödet där. Champagnebröd? Smakar champagnebröd någonting? Det smakar lite surdeg. Ja, annars är det ju neutralt. Okay. Varför heter det champagne? Det är för att det är ett franskt surdegsbröd. Aha. Den, men vad... tänker du dela den på mitten då? Eller? Ja. Okej. Okay. Eller? Ja. Ja. Kan man inte göra i tre? Jag tänker typ Big Mac style. En underdel och sen en mittendel så använder vi den sen. Ja. Eller? Ska vi ta det? Ja. Ja. Då tar vi ett sånt. Ja. Kan du skära det på längden i tre? Kan ni skära bröder? I tre. Och så få i tre delar. Absolut, ska jag försöka. Okej. Okay. Ja, vi kan ge det. Vi ska inte stå och filma det när du...
Men du tänker, du förstår tanken. Annars blir det så mycket bröd liksom. Eller är det bättre med snoddas liksom, som är jätteljust och enkelt? Då tar vi den. Jag har börjat anteckna vad vi har. Vi har Levain. Exakt samma princip, ja. Bra. Trestegsraket, ja. Precis. Jag tänkte förut att man skulle ha en sån här baguette och skära på längden. Men jag tror det blir lite smalt. Mm. Om du inte misslyckas här nu. Bakar ni bröden här inne? Nej. Ni köper dem inte på Ica. Där har vi det. Det ser jättefint ut ju. Så. Ska vi bara betala för oss också? Ja. Då lägger jag det här så. Ja, och så gör man godsaker där. Precis. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Vi fick indikationer då på att vi behöver någonting som göttar till den här lite i botten. Den behöver bli blöt. Ja. Det kanske ska vara olivolja också, jag vet inte. Det gör ju, jag tänkte säga finnarna, men jag menar italienarna. Det finns ju ett litet alternativ man kan göra. Man kan gå till Salut och fråga om de har smör. Där jag ser ju smöret där. Ja, där är ju massa smör. Ja. Hej. Skulle vi kunna få köpa lite smör av dig? Hur går det? Hur mycket smör behöver vi, Anton? Vi gör ju en video. Kan vi få köpa smör och få lite hjälp att smöra den här? Ha med sig eller gör det här? Ja, bara göra här om det går bra. Bara smör på dem liksom. Men häng med och smöra på dem. Du har ännu mer smör där. Vispad smör. Är det bättre? Vi ska göra den optimala matchen. Ja, men gör det. Ja, men gör det. Så, vispad smör blandat med lite vin smör. Lite vinäger. Är den godare? Ta lilla smakbrot här. Smakbrot där. Ja, salt. Skitgott. Jättegott. Lille smak på det där, det är bara vanlig smak. Den är mycket trevligare. Bättre smak. Mycket bättre. Okej. Okay. Bara lägga skeden. Ja. Tack. Nu brukar ta rejäl jävla skopa på baksidan. Och så bara kör. Och sen smör i mer smör i bättre smak. Så bara, smacks. Ja, jag tror du har en poäng. Då är frågan, ska man ha smör på alla tre? Ja, eller ska man, ja. Ja, han nicka. Men det måste ju finnas en gräns där det tar stopp, tänker jag. För smör? Ja. Nej. Är det för lite smör? Lite. Här. Det är en grej som jag tror är viktig, man ska få ut på kanterna, va? Bara av ren nyfikenhet, vad ska ni ha på den optimala matchen? Det ska ju alla handlare bestämma. Så nu ska vi gå kanske till någon som håller på med chark eller lite grönsaker eller någonting. Och så jag gillar ju mortadellan alltså. Jag gillar mortadellan alltså. Mortadellan? Jag gillar inte nu, det vet jag. Här också, den här restaurangen ska vi säga att är Adams det godaste köttbullar och potatismos han har ätit. Ser snyggt ut det. Tackar, tack. Ser jättebra ut. Där har vi den. Alltså bland det bästa vi ätit på länge, tror jag. Oj. God. Trevlig. Jättegod. Bra. Ja, det kommer härifrån. Så vill ni ha goda sådana så testa det här. Just det. Vilket kap. Du ser ut redan som en pizzabagare, du har mjöl på byxorna. Vad händer? Är det mortadella-klockan? Okay, börjar man verkligen med osten? Jag tror att man börjar med typ chark och sånt. Ska vi göra det? Gör vi. Eller börjar man med sallad? Nej, jag har sett såna här på Instagram göra mackor. Il coglione gigante del fine serata. Ci abbiamo detto smovigati, vero? Mortadella di bufa. Voilà. Cione. Men vi har ju en trestegsraket. Vi går till mortadellan. Vad tänker du passar bra? Jag vet inte riktigt vad min sån här hatmat är. Alltså jag har någon sån här riktigt bara nej. Tryffel. Det har jag hört. Oj. Att den ska vara bra. Och den är inte... Så den är trevlig. Är det mild smaken för att den är salt smör här på? Nej, men det här passar utmärkt. Då kör vi den. Ja. Tryffel mortadella. Det har jag hört. Är detta den populäraste mortadellan, eller? Faktiskt. Vad är mortadella? Är det typ... Alltså det är inte en annan som ska börja ner din påskkött. Jaha. Men det är det inte längre. Nu är det gjort på gris. Jag som inte är så förtjust i tryffel, kommer jag uppskatta den här mortadellan? Det ska du snart få reda på här. Ja, det ska du få sen när smaken. Okay. Då får jag smaka på den här italienska mortadellan. Tack så mycket för elva. Den är amazing, eller? Den var god, faktiskt. Jag är inte så förtjust i korv annat, men den var faktiskt god. Tack! Och sen lite mortadella där borta. Med tryffel. Så jag tänker om vi kan köpa någonting av dig som du tänker hade funkat till det här. Ja, är det fransk? Ja. Jag tänker bara ta ett smör. Jag luktar trevligt. Mild och fin. Det var bra, va?
Ja. Det blir som ett lock då. Där du, den blir hur fin som helst. En salamilock. Jättebra. Ska jag krusa till? Mm. Ja, som en kärna. Ja. Salamikärna. Snyggt. Gud vad bra. Tack så hemskt. Vad sa det? Vad var detta för salami sa du? Ja. Ja. Kan du? Tack så hemskt mycket. Jag skriver som arbetsord smaklös. Den här mackan stressar mig något vansinnigt. Håll mackan så tar jag snacket. Ja, gör det. Du kan ta ditt doft och så liksom få det. Här har vi en tryffelmortadella och så en fransk salami. Salami smakar inte jättemycket. Nej, men den smakar inte. Ja, det var det. Eller han tänkte. Annars kan det ju balla ur. Ja. Men kan man tänka sig att en mozzarella typ hade funkat? Eller tänker vi att det är bra med en... Jag tror nästan att det kan vara den bästa vägen att gå och fördela den här tv. Så där ska det. Ja. Utan man trycker lite så rinner det lite lagom ut. Ja. Man kan ändå ha den här liksom... rådigheten. Det är självklart valet att gå efteråt här. Kanske någonstans som har riktigt fina tomater då. Det tycker jag. Nej, det tycker jag. Bra. Jag skriver kambodjapeppar. Kambodjapeppar, ja. Aromatisk. Ah. Kampotpeppar kallas. Just det. Typen av peppar. Jag skriver kampotpeppar. Ja. Nu har mackan då blivit elegant. Han sa att det var en elegans i osten. Ja. Och han målade med... Ja, du körde den med skaftet. Okej. Så här ser det ut just nu då. Vi har kommit ganska långt. Ska se, hur många steg har vi på den? Vi har bröd. Bröd. Vi har smör. Mortadella, salami, buffelmozzarella och kambodjansk peppar. Frukt Larsson. Ja, men de flesta köper nog faktiskt den. Ja, så det här är ju, den är ju så hög när mackan, så här är ju botten. Och så tänker vi tomater på den och sen kommer den här komma på den och sist kommer det här locket då. Så det blir en stor macka. Vi måste skölja bort tryffelsmaken med någonting. Då ska jag skriva upp oxhjärta... Tomat. Jag tror att den behöver krisp den här mackan för annars är det väldigt mycket bröd som du sa. Ja, lite olivolja också. Ska vi se hur många produkter har vi på här nu? Vad har vi för smak just nu? Ja. Sälta har vi i kurv. Och smöret. Det söta kanske kommer från tomat då. Ja, det är lite söta, ja. Precis. Ja. Syra då? Vad finns det för syra? Inlagda öron. Citron, jag vet inte. Inlagd citron. Det är inte så mycket mer du kan göra utan innan den blir helt oätlig. Nej, det är ju det. Vi börjar ju närma oss det territoriet. Vi måste rensa våra smaklökar innan. Ja, det kan du göra. Det ska jag göra. Jag ska slänga på en ny smak här, Anton. Vilken då? Pine. Och fundera på om det är sötma vi kanske behöver på den här pizzan. Det ser nästan ut som pizza. Kanske inte behöver sötma till om man dricker Era. Tar man den, trycker man på där. Mm. Sen drar man upp den för att aktivera. Och så suger man då. Alltså, och så outbacken. Känner du doften av ananas. Ja, för att du tror att det är smak. Ja, trevligt. Lurar blir jättegod. Ska jag fråga om det passar med oliver? Tror du? Ja, en stor macka. Det är tryffelsmak här. Funkar det med oliver? Vad tror du? Ja, det funkar bra. Gör det? Ja, sådana utan kärna kanske. Jag går bort till min arbetsstation. Nu måste jag tänka. Jag är tillbaka här. Tack. Ännu mer frågor här innan. Den här känns ganska komplett för mig. Det finns en tydlig smak där i. Lite olivolja och sånt där. Den här delen är jag mer rädd för. Men den ska ju på där. Ja, jag vet. För att jag har sett, alltså om du köper en Subway-macka, då kan du välja oliver på. Då har de svarta. Jag vet. Du behöver ha någon typ av sås. Har de en såssmakare här? Det är ingen som har sagt att de vill ha lägga på ett anklår. Nej, inte än. Grisöra? Nej. Här har du röror, Anton. Fiskrör, ja. Är det bara fisk? Det är sill och skit. Nu har vi fått väldigt fina grejer. Ett misstag. Ett litet. Skickar jag på en hovmästarsås här lite? Sabbar allt. Jag vet. Eller kräftspad. Det vi har är ett problem. Det är klassiskt så ju. Hade ni feta på dem? Nej. Jag har en marin vitlöksmärna kanske som är ganska god på det på bara. Skulle man kunna typ lägga det kanske i det där locket? Man kör en yoghurtballad. Så det är blandning mellan fetos och yoghurt. Syrligt och kräftigt. Den vill vi ha. Den är mycket bättre för vi behöver syra i den här. Jag skriver yoghurtboll. Vill du hjälpa oss att bre den också? Ja. Nu har jag sett att de gör italienska såna mackor. Då har de alltid mortadella. Ja. Sen om det är tryffel vet jag inte. Nej. Jag tror inte vi ska hålla på allt för länge till för då vi kommer göra ett snedsteg. Okej, okay. Det här är vad vi har kommit hittills. Vi har fått en otroligt bra idé här. Som inte var våran. Nej. Men du pratar om dressing vi vill ha på. Ja. Men vi behöver ju ha något för den här kommer ju bli torr.
Den kör vi. Den blir jättebra. Ja. Vi kör på den. Och så tänker vi att den kanske ska vara på den, för den är en törre. Ja, visst. Så bara... Det är bara att jag ringlar. Ja, ringlar på bara. Ja, det blev lite italiensk macka egentligen. Rikligt. Så ja. Ja, men här, där någonstans tror jag. Jättebra. Tack så mycket. Det hade varit kul att dra ett wildcard nu. För det är så, nu är det italiensk macka va? Ja. Det finns ju ingen svenskhet eller tysk. Ingen tyskhet finns det inte, nej. Nej. Vi har ju fransk den här salamin. Och den var ju från Mölndal. Just det. Ja, det var det. Men det är ju väl lite det här italienska, franska smaker. Kan vi få in ett annat lands liksom? Ja. Vem då? Så här ser mackan ut idag. Men... Ja, bara, du får ta ett smak. Jag kan då. Ta smaka på den. Detta är ju hetta egentligen då. Den är stark eller? Funkar den på? Tunna skivor. Extra stark med ett hjärta på. Man kanske skulle ha lite grann här på. Men väldigt lite. Jag tror du på det? Tänk på de andra smakerna. Ja, men den kommer funka ganska bra här på. Ganska bra? Ja. Bara ganska bra. Ja, men det är du som vill köra wildcard. Ja, den är finare. Ja, men det säger man inte sen. Så någonting tror jag. Så här. Jag håller. Du är rädd att jag sabbar nu eller? Nej. Jag lade lite. Jag tror att den är rensad. Tack så mycket. Ha det gott. Hej då. Hej då. Adam, det här var ju ditt wildcard. Gå till inspektionsbänken. Kan vi gå och prata med han och fråga han? Det var Adam som sa, ge mig ett wildcard. Det fick han också. Ja. Kolla här, så här ser han ut nu. Ja. Så det är liksom, ja, där har vi mortadellan. Perfekt. Ja. Och sen har vi fin buffelmozzarella här. Ja. Och sen en fin tomat. Ajma. En stark kryddig korv här bortifrån. Ingen dum med det. Ingen dum med det va? Det är en olivolja med basilika smak också. Ja, just det. Och sen har vi en lite mildare salami, krispsallad, några oliver och pesto. Med parmesan. Och här är, så är det yoghurt och fetosbollar som de har smetat ut. Och sen lite starkare paprika. Det känns som att vi saknar någonting. Men jag tänker ju alltså någonstans... Men jag tänker typ picklad rödlök eller någonting. Picklad rödlök, gott. Presto, gott. Ja. Men jag tänker, vi ska ha in en Leon här. Bra, vi kallar in experter. För den kan vara perfekt nu. Den kan vara så, ja, den är otrolig. Och så kommer ett snedsteg. Jag vet. Och sen sabbat. Vi behöver definitivt ingen mer tryffel. Nej. Syra, har vi det i yoghurtbollarna? Ja. Det är fet och syrligt. Ja. Men vi behöver definitivt ingen mer sälta. Nej. Vi plockar in det tunga artilleriet. Ja. Men här har vi en mackkonnoisseur och en mackskapare av rang. Jag brinner för macken. Ja. Okej, okay, då ska jag se här, för då kan du säga om vi har sabbat här helt. Min personliga åsikt, jag är puritan. Jag tycker att ni har gjort för mycket. Mackor. Ja. Men det jag skulle säga att ni har gjort den ultimata smörgåstårtan. För den har ju ingen sett över på 100 år liksom. Och det ni har gjort omedvetet är ju bara att uppfinna. Bra. 2023 smörgåstårta. Exakt. Ja. Vad ska vara på alla dop nu framöver? Jo, den här. Men vi behöver någon sötma väl? Vi ber Emma rota fram lite silverlök som är lätt picklad i 1-2-lag. Bra. Så att den ändå har ett härligt litet bett. Men jag tänker, för då kommer den också fukta brödet lite underifrån liksom. Är det någonting som du saknar på den när den byggs ihop, eller ska vi sluta nu? Jag tycker ni ska sluta nu med den lilla caveaten. Bara lite flingsalt här. Lite flingsalt. Lite flingsalt. Men vi behöver definitivt ingen mer sälta. Nej. Jag känner som Salt Bay eller? Ja. Oh, vilken finess. Okej, vi gör så. Ska jag lyfta då? Ja, gör det. Du får ju ta ett smak här också. Ja, men det jag kan jag absolut ställa upp på. Ja, det blir väldigt hög. Vi har skapat hög. En ny smörgåstårta 2023. Ja. Men den ser inte illa ut. Nej. Alltså det är otroligt aptitlig. Ställ fram den här på med vilken buffé som helst. Luktar tryffel fortfarande. Ja, väldigt mycket. Jag var hård på toppen med mjuk i mitten. Så får man ju ha... Men det här är bra råvaror härifrån. Otroligt. Så får man ju ha den videon när man öppnar den där. Ja. Det är bra att lägga på TikTok. Ja, men det här ser bra ut ändå. Ja. Det är ju bra ratio på gegga... Ja, macka.
Det är ju inte den macka man ska käka på en dejt. Man kommer inte se snygg ut när man äter den. Å andra sidan har man ju liksom krossat någon slags barriär. Ja, det är sant. För att ha skapat medelhavssmörgåstårtan, det är ändå... Ja. Titta italienarna på det här så kan de få köpa det receptet. Ja, jag har garanterat. Är det en tugga eller? På alla lager? Ja, man får pressa ihop bara. Ja. Kör vi då. Skål. Skål. Svårheten. Men det flyger ju. Alltså det är bra. Det är en jättegod macka. Det är mycket som händer. Alltså det är så... Hade ni lagt ett dessertlager så har du ju en fyrarättersmiddag här liksom. Det är en jättegod macka, pojke. Hörru? Det är inte vi som har gjort den. Det är saluhallen. Alltså på riktigt. Ja. Ärligt nu. Den sitter. Den är svår att hantera. Jobba, den är svår att jobba med. Ja, vi har ju den här annars. Vi kan skära här i och för sig. Så kan vi fråga om någon vill smaka på den. Ja, sure. Tack så hemskt mycket. Det är det ingen fara. Men gör eleganta slices så vi kan ge till Hugo. Nu sabbar jag en bit här. Men här har du en bit. Om vi har en skett till där. Jag har massa här. Och kolla, nu sabbar jag hela. Ja. Men den var väldigt god. Den var faktiskt jättegod. Men ändå nästan liten invändning på tryffeln bara. Men det är för att du inte gillar tryffeln. Nej, jag vet. Och jag gillar inte mortadella. Men det har varit väldigt många kockar med det här. Så vi tänker att vissa kockar kanske vill ta ett smak. Mm-hmm. Eller så vill de inte det. De kanske inte vill äta i jobbet. Jag vet inte. Vill du smaka på en och se vad du tycker? Du har ändå varit med och bidragit. Din tomat gjorde succé, kan jag tala om. Det var det, va? Den blev bra. Nu har vi gått runt handlarna här och alla är imponerade. Ja, jag vet inte om de kände sig att de var det liksom för hjärtat eller så de bara för att kameran var det. För hjärtat? Ja, det kändes nästan så. Det tycker jag. Ja. Jag är väldigt nöjd i alla fall med vårt beslut som inte vi har tagit. Nej, men vi bestämde ju ordningen. Det ligger två bitar kvar här. Mm. En till mig och Adam till och en till Adrian här. Just det, han ska få ta sitt smak. Ja. Men någon annan, vi ska tacka förutom salen att vi fick filma här och alla handlarna. Mm. Det är ju Air Up, Anton. Vill man ha en pigg höst med olika smaker eller dofter på sitt vatten så är Air Up en bra grej. Va? Koden matkomma så får man 10% då om man vill köpa nya doftbara kanske. Eller vill man ha, jag syns på lite sån en grå höst kanske. Ja. Så är det den här bra. Ännu gråare. Just det. Oh, men vi ska ju definitivt då tacka salen och alla handlare för vi fick vara här och filma. Mm. Det är en otroligt trevlig tillställning här inne. Så kan man gå in och göra sig macka. Vi ses nästa vecka och vi ses i podden som är tillbaka också. Just det, på onsdag. Ja, det blir trevligt.